Går vi in i en ny penningpolitisk epok idag? Ja, vi kanske går tillbaks till hur penningpolitiken har varit tidigare. Vi får se, men samtidigt så är det ju uppenbart att tidigare gällde diskussionen inflation som var i underkant. Nu ligger inflationen kring 6% under kommande månader och då är vi ju i ett helt nytt läge. Kan du resonera lite kring penningpolitikens förmåga och effekt för att få ner den här inflationen? Ja, det blir dyrare att låna och då får man tänka sig för när det gäller både konsumtion och investeringar. Det är ju så penningpolitiken fungerar. Och sen så är ett från vårt perspektiv bra scenario så signalerar vi ju nu att det kommer att ligga kommande räntehöjningar framför oss i ungefär 2 års tid. Och det borde också påverka inflationsförväntningarna så att man har klart för sig att Riksbanken gör sin del när det gäller att hålla i det här. Samtidigt som ni justerar upp höjningsprognoserna som du beskriver precis så har man justerat ner BNP-bilden av svensk ekonomi ganska fruktigt. Gör man en avvägning där inflationsbekämpning prioriteras framför konjunkturen? Ja, men samtidigt är det så att vi har haft en period bakom oss med extremt hög tillväxt. För att när allting stängdes ner under pandemin, ja, då får man mycket hög tillväxt när man öppnar upp igen. Och det är tillväxtstan som ligger bortom svensk ekonomis genomsnittliga förmåga. Så att om vi nu får, om man tittar på våra prognoser, en tillväxt som ligger någonstans 1,5-2, lite mer kanske. Ja, då är det ungefär vad man kan förvänta sig av svensk ekonomi. Så att även med lite högre ränta idag så ser vi ju inte framför oss dåliga tider. Kommunikation är ett viktigt redskap i verktygslådan. Hur har det varit att använda den i det här snabbt svängande läget? Ja, det är ju egentligen andra som ska göra den bedömningen. Men vi har ju noterat olika direktionsledamöter vid olika tillfällen att ganska snart efter vår penningpolitiska diskussion i februari så var våra prognoser inte alls så som verkligheten kom att bli, och då har vi sagt så. Och samtidigt så har vi hållit fast vid vår princip att de penningpolitiska besluten de fattas på de penningpolitiska mötena. Och det är den kombination som vi har använt den här gången, och andra ska egentligen bedöma om det har fungerat bra eller mindre bra. Men jag tror nog att väldigt många har förstått att våra prognoser behövde revideras och revideras ganska rejält. Drar man några lärdomar kring prognosarbetet mot bakgrund av att man ändå har legat fel ute? Ja, det försöker vi ju liksom alltid göra. Men den stora svårigheten då är ju att om man tänker på prognoser mer modelltekniskt så bygger de ju på att det på något sätt blir som vanligt igen. Och nu är det uppenbart att det är stora händelser i världsekonomin och i svensk ekonomi, och då är det svårare att göra prognoser därför att vi vet ju inte riktigt vad som vanligt igen innebär. Antingen så är det så att det verkligen blir som det brukar. Inflation kring 2% och en tillväxt kring 2%, någonting sådant. Eller så har vi i världsekonomin en räcka av stora händelser framför oss som vi inte känner till. Och det får vi leva med och acceptera att det är så verkligheten ser ut. Apropå den osäkra framtiden, inflationsförväntningarna 5 år framåt ligger på 2,2%. Kan man prata om någon slags smärtgräns när det verkligen börjar ta emot om den siffran skulle stiga ytterligare? Inte i meningen att man säger att det om den blir ett visst tal av något slag, utan det är ganska vanligt när man diskuterar penningpolitik att vi får frågor om en viss variabel, i ditt fall då inflationsförväntningarna, och om en viss variabel har en visst resultat, då händer det stora saker med penningpolitiken. Men min erfarenhet är när vi diskuterar penningpolitik i direktionen så handlar det alltid om alla möjliga olika saker som händer och någon form av samlad bedömning i slutändan. Hur orolig är Riksbanken för att penning- och finansmarknaden inte ska kunna acceptera räntehöjningar eller minskade tillgångsköp för den delen, att känsligheten har blivit större? Känsligheten har blivit större, men å andra sidan så har vi ju sagt många, många gånger att vi kommer att ändra på penningpolitiken förr eller senare. Och det behöver man vara beredd på att hantera. Det här är ju också samtidigt långsamma
Det är fortfarande en ganska låg räntenivå och vi pratar fortfarande om en negativ realränta i varje fall i närtid. Så att det här är sånt som man bör klara av. Och det är ju också så om man lägger till när det gäller våra portföljer. Så har vi varit väldigt, väldigt noga med att säga att där är det inte några tvära kast. Utan jag har tidigare formulerat det så här att när portföljerna börjar krympa. Då ska det i den bästa av världen betraktas som en icke-händelse i den meningen att vi byggde upp en portfölj under andra omständigheter och sen när den börjar krympa ska alla acceptera och ha klart för sig att nu har omständigheterna ändrats. Och på det sättet har vår bedömning varit att det har känts som en lagom åtgärd att halvera de ersättningsköp som vi hade tänkt oss i februari. Avslutningsvis, har Riksbanken någon önskan eller vädjan till arbetsmarknadens parter eller finanspolitiken för att hjälpa till att dämpa inflationen? Nej, det har vi inte i dagsläget. Vårt mål är klart, det är 2% inflation och sen får andra sköta sitt på sin kant. Tack så mycket. Tack.